Tänk att alla kroppens rörelser ska syfta till att du kommer framåt. Mycket rörelser i överkroppen betyder förlorad rörelseenergi och det blir jobbigare åkning helt enkelt. Ett vanligt problem är medvridning som hindrar en effektiv åkning. Om du tittar på dina kompisar när ni åker skridskor så kan du se att det är ganska vanligt. Medvridning händer lätt när vi behöver ta i med hela kroppen. Och då över i nästa skär. Men det är här vi ska ha en stilla överkropp och låta höften gå över först. Du kan träna på att få bort din medvridning på flera olika sätt. Ett sätt att åka skridskor, håll ut armarna så här. Så får du lite tröghet i överkroppen. Så ser du om de börjar åka med så här. Då kan du sätta tillbaka dem. Man kan säga så här. När du åker skridskor så ska det kännas i benen. Men det ska också kännas i bålen. Det är det som håller ihop hela paketet och styr upp överkroppen. Så att dina ben har någonstans och har en motkraft ifrån. Så där är det bålen som jobbar. Och håller din överkropp stabil. Riktad rakt framåt. Här igen så är det grundpositionen som är nyckeln. Har vi den rätt så behöver vi inte använda medvridningen för att komma över i nästa skär. När du åker skridskor så ska det kännas i bålen, inte bara i benen. Tack för att du tittat så syns vi i nästa kapitel.